Tid läser man också ungefär som på norska. 10.05 kan man läsa antingen som 5 över 10 eller som 10 och 5. Kvart över 10 kan man läsa som 15 över 10 eller kvart över 10, men också som 10 och 15. Man kan också läsa halv, så 10.30 till exempel kan läsa som halv 11 eller som 10.30. När det gäller veckans dagar så är de lite speciellt uppbyggda. Måndag heter till exempel dagen efter söndag. Tisdag, det är ett ryskt ord för andra dagen. Onsdag kan man översätta till mitt på veckan, ungefär som tyska Mittwoch. Torsdag fjärde dagen, fredag femte dagen. Lördag som betyder sabbat. Och söndag är också taget från ryskan som handlar om att man inte gör någonting, alltså att söndag är vilodagen. Den kalender, alltså den almanacka man använder, är den gregorianska kalendern. Och en del av månaderna är intressanta. Så februari betyder till exempel kall. Mars betyder om att drömma, alltså man drömmer väl om våren. April betyder blomma. September till exempel betyder ljung. Och oktober betyder agnar, alltså från tröskeln av säden. Och november, att löven faller ner.